Mitt i finskogarna ligger en Höljesbanan. Närmare 14 000 besökare här, de och rallycross-eliten i Europa. Tommy Kristoffersson från Arvika, delad andra plats i EM-tabellen, värmlänning som de flesta i publiken. Och det underlättar ju onekligen marknadsföringen. Och så vann han förra året, det också bra. Kenneth Hansen från Götene, Europamästare flera gånger men i en långsammare klass. I år kör Kenneth och Tommy samma klass, den högsta 600 hästars bilar, fyrhjulsdrivna. Han delar andra platsen med Tommy. Det är också bra för publikintresset. Det är bara till toppen ligger den här mannen, fransmannen Jean-Luc Payet. Förra året nästan okänd och i år har han vunnit 3 deltävlingar. Han kunde ha varit norrman som Martin Skanke, tycker arrangörerna. Höljes ligger bara några mil från broderlandet. Norrmännen kommer i tusental. Jean-Luc Payet, EM-ledaren alltså, kör den blå bilen, ligger på andra plats. Detta händer. Payet är borta alltså. Tommy Kristoffersson och Kenneth Hansen får chansen. Och de inleder ett psykologiskt spel om däck i depån. Man kanske kan visa att man håller på med ett däck, men i själva verket så sätter man på ett annat. Och man vet ju att konkurrenterna ligger där och lurar i ridån och ser vad man gör, va? Biter det på erfarna förare som Kenneth? Ja, det gör det. Förra helgen åkte vi i norska mästerskap och då gjorde jag ett motsatt däckval mot alla andra och då vann jag på det. Så att nu kikar de lite och du vet att man kan tycka sig vara säkra allihop, men innerst inne så lever ändå en osäkerhetskänsla inför en final och mycket står på spel och mycket vanskligt val inför finalen idag. Och när den finalen kommer så har Tommy och Kenneth valt samma däck. Båda står längst fram. Kenneth Hansen tar starten. Tommy Kristoffersson tvåa. Och Kenneth ökar. Tommy Kristoffersson håller andra platsen. Med Mikael Järnberg i vit bil på tredje platsen. Här går ungefär 125-130 km i timmen. Kenneth ökar, Tommy tvåa, Mikael Järnberg vit bil på tredje plats. Och här blir en liten strid om tredje platsen. Per Eklund i gul bil, Mikael Järnberg. Men Mikael Järnberg från Skene håller undan och skyddar sin tredje plats. I division 1, den långsammare bilklassen, den vanns av norrmannen Eivind Oppland. Men här, i division 2, där blir det Kenneth Hansen idag. Andra segern i år. Bara 2 poäng kvar till ledaren Jean-Luc Payet. Tommy Kristoffersson kommer tvåa. Kampen avgjordes inte i depån, inte i däcksvalet. Den avgjordes på Höljesbanan och redan i första kurvan.